Vad händer med kastaren C4? Ja, den går uppåt när man skjuter på den. Ja, fan vad fett. Jag bara maxar ut i typ 1000. Nej, gjorde du det? Ja, den fastnade. Gjorde du det? 50 sekunder nu, vi får se. Oh shit, nej. Mitt laggar som fan också nu. Nej, mitt med. What the fuck? Nej. Alltså den blev gigantisk. Nej. What the fuck?